Okej, vi la ut en code för programmet. Nu vill vi gå tillbaka till, och då ser du att press ESC to edit, escape. Så trycker escape. Så, då kommer jag tillbaks hit. Och då kan jag editera den här. Kom ihåg att den här gick ju inte att röra på när man körde. Hur ska jag då göra? Ja, om jag återigen går hit till markeraren där. Så den här gult så. Så ser ni att om jag trycker vänster. Så ser ni att det kommer upp den här menyn. Och då program. Så kan jag programmera den här. Och då programmerar den. Klicka där. Så får jag upp lite programmeringskod här. Och hur fungerar den här? Här ser ni en remsa som gör att det händer någonting. When betyder om. Om någonting händer. Så do. Det betyder då ska det här göras. Så om det här händer så görs det här. Så om vi då klickar med vänster musknapp på when. När någonting händer. Så får jag upp massa olika alternativ. Och vad jag vill är att när man använder piltangenterna så ska man kunna röra på vår code. Och piltangenterna finns på tangentbordet. Keyboard. Så jag klickar på tangentbordet. Keyboard. Och då kommer jag här att då står det att när tangentbordet. Och så måste jag veta vad är det på tangentbordet man ska trycka. Så jag trycker på plus igen. Och då får jag olika alternativ. Arrows, alltså piltangenterna, de som finns på tangentbordet. Så, när på tangentbordet man trycker på piltangenterna, vad ska hända? Jo, då går jag hit, do. Då ska det hända någonting. Då gör vi det här, så jag klickar på plusset på do. Då ska man röra, move. Den här ska röras. Så vad kommer hända nu? Jo, när på tangentbordet jag trycker på piltangenterna, when, när, då ska den här röra på sig. Okej, vi testar igen då. Tryck på escape. Så där, ser return, escape-knappen. Då kommer jag tillbaka hit. Om vi nu går till play. Play igen, trycker på den här pilen. Så, om vi nu trycker piltangenterna så ser vi att vi kan röra oss. Vi åker runt i vår fantastiska värld. Så. Och när vi kommer till kanten av världen så ser ni att vi stångas så att säga mot världen. Så vi kan bara röra oss innanför den här gröna gräsmattan som fanns från första början. Så. Och så när man vill sluta då, så ser ni att man ska trycka på escape-knappen. Så. Och sen kanske vi är klara. Trycker på den där hemknappen. Och vill vi spara den här världen så att vi inte börjar från början, då är det spara, save. Så att save my world. Och så skriver jag här någonting då. Klickar där. Och skriver test. Oj. Ska trycka på backspace. Mikaels test. Eller Mikaels värld 1. Kan det heta. Mikaels värld 1. Och det är version 01. Så. Mikaels värld 1. 01. Och så sparar den här. Så trycker jag på save. Där. Save. Och då är den sparad. Så nu finns Mikaels värld 1 här. Om jag nu går tillbaka till den där. Så. Och så tar jag exit to main menu. Så finns det här. Istället för att starta en ny värld nästa gång. Så har jag load world här. Så. Och då finns här min värld. Förhoppningsvis då. Där. Mikaels värld 01. Eller Mikaels värld 1 version 01. Så att den där finns där. Så att jag behöver inte börja från början. Utan om jag klickar på den. Så kommer jag till edit. Och då kan jag börja editera den här igen. Eller fortsätta där jag slutade.